webbserie med Anton Bjuvald, Anders Lundgren och Fredrik Kaplan. Hej och välkomna till Högavseries bokklubb. Detta avsnitt som har blivit numrerat till nummer 7 utanför den normala numreringen. Jag älskar det här. Vi ska prata Sandman. För att citera nej, de sjunger aldrig det. Jag tänkte säga Enter Sandman med Metallica, att man skulle spela det då på något sätt, men de säger faktiskt aldrig Enter Sandman i den låten, så det går inte så bra tyvärr. Nej, just det. Vi börjar med en utvikning som känns nödvändig för scen. Neil Gaiman erkände som kanske en av de största mest inflytelserika serieskaparna på 90-talet. Stämmer det? Ja, det får man säga. Hans claim to fame är ju Sandman. Det är ju för att den fick... Grejen med Sandman var ju att den lyckades slå igenom fandombarriären så att den hittar läsare som i vanliga fall inte läst serier. För precis. Att den är så... den har tydliga litterära ambitioner. Och... Därmed inte sagt att superhjälteserier och sånt inte har det, men just att den placerar sig i en litteraturhistorisk kontext på ett ofta ganska övertydligt sätt. Okej, ja, och den är ju också en sån här som alltid finns med i alla kanonlistor över serier och 100 serier du måste läsa och allt sånt där. Då... Jo, precis. Ja. Men utöver det, det är den här... Nu, närmar jag mig ju den kanske lite från en så här fientlig position. Ja, absolut. För att jag kommer ihåg när Sandman kom ut på 90-talet och reaktionerna som kom mot den då, som man ju fortfarande stöter på en del, det är just det där att den är så jävla svårläst och det är så mycket referenser till massa skit som man inte känner till. Och så här, bara, försök att läsa folk som läste andra, äntligen en Vertigo-serie, kommer ihåg jag läste på insändarsidorna till Vamps, som var en betydligt mer rakt upp och ner. Fan vad coolt det vore med biker vampyrbrudar. Äntligen en Vertigo-serie som man inte behöver ha någon sånt jävla uppslagsverk bredvid sig när man sitter och läser. Folk som klagar så här. Och då betänker man ju inte att om man ska läsa liksom genomsnittlig superhjälteserie på 90-talet, då behövde man ju fan en filkand i DC-kunskap. Man behöver nästan en 6 år lång serietidningspodcast för det. men i alla fall Sandman då, Neil Gaimans his berättelse om drömkoningen Morpheus, och just i det här Preludes and Nocturnes har ju vi... Ja, det är den vi har läst, precis. Den som vi har fokuserat på nu. Det är ju det första volymen där, som ju berättar om hur Sandman blir fångad av en brittisk okkultist. Alistair Crowley by any other name, får man väl säga. Ja, för han pratar ju om Alistair. Han säger att den där Alistair, nu ska han få se. Nu jävlar, nu ska han få se. Ja, precis. Och hur han återfår sin kraft och sina regalier. Det är väl det som man får här. Precis. Det är ju hela arket. Och det är ju 8 nummer i första Preludes and Nocturnes, eller? Så det är ju ganska mastigt där också. Kul att kunna få bry ut sig och kanske inte vara begränsad till... Nej, du måste bli klar med det här på 6 nummer. Neil, kan du fixa det? Jag läste den absoluta Sandman volym 1, den svenskutgivna mastodontutgåvan. Ja, den har jag också läst. Och där är det Paul Levitz som skriver i inledningen. Att jag tyckte det var intressant upplägget att de skulle testa 3 nya grejer. Var det väl tre serier som får från ett speciellt projekt. Och en blev typ 18 nummer eller någonting och bara fisslade iväg, och en blev det ingenting av, och den tredje var Sandman. Blev 70 nummer då? 70, va? Som Sandman blev. Men det är de här 3 olika projekten, liksom, att de skulle ta gamla figurer och damma av dem och försöka göra något helt nytt. Ja. Det är ju något vi känner igen idag. Jo, precis. Det var ju hela det är ju hela superhjälteseriehistorien förstås, men den brittiska invasionen byggde ju helt och hållet på det. Liksom. Ja, men precis. Som ju Neil Gaiman var en del av, en sen
sent tillskott, som man säger, där Alan Moore var först med liksom Swamp Thing och så vidare på 80-talet. Och ja, men Anton, jag antar, det är väl, ja, Anton, jag antar att jag tar det en gång till, Anton. Jag antar att du hade inte läst Sandman tidigare, så jag tänkte höra jag hade vad, läst om Death i Magnum. Det var ända. Det är bra. Bra. Men, vad, men inte Sandman i Inferno. Hur upplever du serien som första förstahandsväljare? Ja. Det är nog min reaktion. Ja, det här är känner väl inte att det här är kanon nu. Det här är, ja. Nej, jag känner väl lite grann, det är lite som att se så här klassiska filmer från 70-talet som alla säger att det där är bra. Och så är man så här, ja, men är det bra verkligen? Eller är det så att alla säger att det här är bra och därför är det bra? Det är inte dåligt, är det ju inte, men och det är kanske också en sån här fråga om jag har läst massa andra saker som säkert har inspirerats av Sandman, men som sen, jag tycker är bättre än det här. Liksom. Och sen så, om jag får flicka in, så om du bara har läst Preludes and Nocturnes, de första 8 numren, så får man ju säga att där har ju inte Neil Gaiman riktigt hittat formen än. Nej. Utan du ser ju väldigt, jag har läst lite av The Dollhouse också. Ja, okay, bra. Och då kände jag, när jag läste början av The Dollhouse, så kände jag att herregud vad glad jag är att vi inte ska prata om The Dollhouse, för det här känns som att jag måste anstränga mig mycket, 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 mycket mer för att ta in. Det känns som att det var relativt lätt-tuggat att läsa Preludes and Nocturnes. Sen kom man i The Dollhouse och då var det så här, åh Jesus, nu rampar upp i knasigheter, jo, och mytologi och hit och dit liksom. Ja, för att där är ju i Preludes and Nocturnes så är det ju fortfarande en tydlig del av DC-kontinuiteten när John Jones dyker upp och så JLA och så. Men sen så, och det är väl delvis fortfarande en del av DC-kontinuiteten, men det blir ju mer Vertigo-kontinuiteten, vad man ska säga. Det är ju med liksom Cain och Abel och Swamp Thing och så där finns ju med, men, och Hellblazer så, men det blir ju mer sin egen best, även om Joe Simon och Jack Kirby Sandman, som han ju inspirerades av, dyker ju upp lite längre fram då igen. Ja, i en sekvens där. Ja. Men även de här härliga vad de nu heter, som är presenterade skräckserier på. Ja, jo, men de nämnde jag alldeles nyss, Cain and Abel. Ja, okej, det är de du menar. Ja, förlåt, sorry, jag hänger inte med. Nej, men så du känner att den är it's not all it's cracked up to be? Eller ja, vad? Alltså jag har ju bara läst den typ en gång liksom. Det är svårt att säga efter det. Det är säkert så att det är något så här. Men jag, när jag hade läst den första gången, eller när jag hade läst igenom, så kände jag att jag kände inget supersug av att, läsa om den, att säga, nu här vill jag försöka klura ut. Det är klart att jag tog vissa av referenserna hit och dit och så här, men det känns också som att det fanns andra som jag inte tog. Men om man jämför med till exempel League of Extraordinary Gentlemen, som jag läste igenom, och sen läste man liksom om den direkt efteråt, för att man, och sen läste man den en tredje gång. Alltså jag fick inte alls den känslan här. Jag fick inte alls lika. Jag kände helt enkelt, det kanske är så att det inte är en serie för mig. Jag vet inte om den är dålig, eller om det bara är så att jag är inte emo, så jag bryr mig inte om den här skiten. Nej, men ärligt talat liksom, det är så här, jaha, den liksom någon fångade god, alltså, skulle jag vilja säga. Ja, god. Det är med en god serie, en emo-serie. Ja, okej, jag är dålig på vad är en emo-serie? Är det så här Wet Moon? Ja, jo, Wet Moon är en typisk emo-serie skulle jag säga, men nej, men vad jag skulle säga var att den tilltalar mig inte supermycket, men jag tycker heller inte att, jag tänkte sen när jag läste den att den här var väl svartvit från början, och så har de färglagt den i efterhand. Stämmer det? Nej. Men då ska vi säga att då är det, där den inte är bra, så är det ju färgläggningen. Alltså fruktansvärt kladdigt och fult. Jo, men precis. Alltså. Där har vi ett sätt där det ju faktiskt skett en positiv utveckling i världen. En av de få saker. Jo, men alltså, seriefärgläggning har ju blivit mer av en konstart nu än det var då. Oh, ja. Det var svårare att få till någonting bra, för att jag menar, du ska man ju betänka att Sandman är ju en serie som skapades under de ganska de vanliga produktionsförhållandena jobba för storförlagen liksom. Så då, det är därför som det är ett sånt jävla lapptäcke. Det är olika tecknare inom samma ark ibland. Och, som sagt, färgläggningen är verkligen all over the place. Inte alls särskilt kul. Men som berättelse kändes det också som att det var någon som hade
någon som har läst Lovecraft och Stephen King och sen skrivit en, alltså historien, om vi bortser från scen, och sen skrivit en del i den i en antologi som kanske, säg att det är 8 antologier i en bok, så är det här bara det här antologi som var den fjärde bästa liksom. En novell? Eller ja, men det? Precis, alltså ur berättelsemässigt. Det kändes inte som att historien, ja okej, konceptet är att sömnen blir infångad, alltså drömmen, ja, men alltså man jag drar ju direkt till vad heter det, Reaper Man med, nej heter inte alls det, skitsamma, jag kommer inte ihåg det, men Terry Pratchett skriver ju, har ju skrivit en historia om när döden blev infångad liksom sådär. Mort är det, ja precis. Det finns en annan när döden ger sig av för att bli bonde också, som heter någonting. Ja, men den heter ju Reaper Man. Så, ja, den heter Reaper Man, va? Just det. Och Terry Pratchett har ju jobbat med Neil Gaiman. Ja, dessutom. Precis. Ja, och med, på Good Omens, som jag tycker väldigt mycket om. Liksom, sådär. Jag hade ju förväntat mig att okej, alla pratar om Sandman att det är så fantastiskt bra. Mm. Och sen när jag läser så känner jag som att det här är fantastiskt okej, liksom. Och är det så att det är folk som aldrig liksom har, är det första gången man läser en sån här historia? Är det första gången man förstår att serier kan vara någonting mer än ja, det vanliga liksom? Eller är det bara är det för att folk har så låg ribba för vad serier kan vara för någonting som man tycker det här är bra? Eller är det bara så att efter det här så har serieformen utvecklats och jag har upplevt på sånt som har inspirerats av? Förstår ni vad jag menar? Mm. Det är så svårt att avgöra för mig, men rent min liksom subjektiva njutning av Sandman så var det, jag är inte duggsugen på att läsa mer liksom. Trots att du kände att Dollhouse gav lite mer. Nej, det sa jag inte. Jag sa att den blev krångligare. Det blev inte bättre. Det blev mer. Det var någonting annat. Liksom. Det blev mer Hickman av det hela. Ja. Och du vet ju vad jag tycker om Hickman. Så. Aha, okay. Ja, nej, men vad tycker du, Fredrik, om Sandman? Alltså, jag var ju ganska opeppad, måste jag säga, innan. Det känns lite som en så här, måste jag läsa? Måste jag läxa, liksom, för jag har läst ett par gånger innan. Men det var väldigt länge sedan nu. Jo. Så. Men så började, och så jag minns att jag alltid startar mig på att den är ganska fullt tecknad så här, bara, för jag har läst den sent liksom, jag läste den inte på 80-talet direkt. Men jag tyckte ändå att historien höll och att den var tight, kanske inte så stora ambitioner liksom, men att den har den här upptakten, att de fångar in dröm, cool grej. Den här jakten efter hans grejer och hans fantastiska ikoniska duell med Coronson, heter han, sa demonen. Ja. Alltså när de har den här duellen liksom. Ja, just det. Är bra. Och jag tyckte den fick en ganska bra avslutning när han träffar Death. På den här Man får se hur sista hon... numret i den här volymen. Ja, precis. När man får se vad Death sysslar med. Ja, precis. Så jag tyckte ändå så, alltså som... Den blir inte så djuplodande, kan man väl säga, som jag vet att den blir längre fram. Nej, precis. Men jag tyckte ändå det höll. Och jag måste säga att jag blev ganska förtjust. Det kan ha varit det absolut formaten gjorde att konsten kom fram på ett annat sätt. Sam Keith, jag hade inte ens kopplat att det är Sam Keith som tecknar första volymen. Nej. Jag känner ju bara från The Max liksom. Och sådär. Ja, just det. Men det här är ju väldigt tidigt i hans karriär, tror jag. Det var väl sen gick han ju över till, gjorde ju The Max och The Pit och de här på Image. Precis. Så han var ju en del av andra Image-vågen får man säga, antar jag. Det här måste vara ändå ganska tidigt. Ja, 89 kom ju för Sandman nummer 1 ut. Jag tror 88. Nej, kan vara 89. Okej. Men det är någon annan som tuschar däremot. Och jag tror att det är det som gjort att det inte är riktigt lika bra. Jag hade hemskt gärna velat se Sam Keith-tuschningen på den här. Alltså att han har gjort hela allting. Det hade varit väldigt coolt, tror jag. Men jag gick in och var lite skeptisk. Men jag tyckte ändå att det höll, måste jag säga. Och blev nästan sugen att fortsätta läsa igenom allting. Alltså. Just. Ja, men... Men jag tror att... Men precis, men det är inte så...
det här djupet finns inte riktigt i den här volymen. Nej, det gör ju inte på, det. På samma sätt. Det är verkligen en inledning bara. Ja, jo, precis. Han testar väl många olika grejer. Så att, det är först i Doll's House som serien börjar på riktigt, tycker jag egentligen. Det var därför som det kunde vara en idé. Och om man ska liksom testa Sandman så ska man liksom inte bedöma den enbart efter... Preludes and Nocturnes, tycker men det jag. Är ju den, men nu är det ju den här volymen vi pratar om i det här avsnittet, antar jag. Jo, precis. Men det var ju synd att Anton blir så avigt inställd till serien. Alltså, det är ju det som är grejen. Jag tycker inte att det är dåligt. Jag är bara så här, det känns, alltså det här är ju... Jag menar, det är verkligen... Jag läser ju mycket som är med... allt liksom. Men det är just att klassikerstatusen kanske ligger den i fatet, att absolut. Det är så här, var det inte mer så här. Men jag tror att det är rätt många som jag har stött på liksom genom åren som också känner så att det är lite som jag känner inför Maus. Ja. Att det är sånt jävla tjat om den här serien hela tiden. Exakt. Så att man blir nästan lite så här, den blir så här guilt by association, att det är många som är så här trötta på Sandman för att den hausas så mycket hela tiden. För som sagt, det är ju ändå ett portalverk på så vis att Gaiman tog in ett ännu mer vittfamnande mytologiskt ramverk liksom, och förde in det i serievärlden, samtidigt som man ju bygger en helt egen mytologi med The Endless, som ju är väldigt intressant. Så jag tror att Anton skulle nog potentiellt kunna få ut mer av de berättelserna längre fram, där det ju, som sagt, eftersom du är intresserad av mytologi från olika delar av världen och sånt där, det blir mycket mer sånt liksom. Medan Preludes and Nocturnes är ju ganska mycket en dark fantasy-serie som är ganska standard, får man ju ändå säga liksom. Men han tar ut svängarna mycket mer längre fram. Men sen så visst finns det den aspekten att det är ju lite det är väl det som har blivit lite trött på, att den mer ryktet bygger ju väldigt mycket på att den är så oerhört litterär. Liksom att Shakespeare dyker ju upp som en karaktär och sådär. Men det avsnittet är ju jättebra. Ja, Charles West borde ha tecknat hela serien. Ja, tycker jag. Och det är ju längre fram. Ja. Så att det är ju när han verkligen börjar gå i dialog med litteraturhistorien på ett helt annat sätt. Och det är ändå en av seriernas styrkor, tycker jag. Faktiskt. Så jag menar, det enda jag inte har läst av Sandman nu, det är ju den här senaste då, Overture, som utspelar sig, som är en sån liten farlig grej, som en prequel till, alltså Preludes and Nocturnes. Man får se liksom bakgrunden till varför Dream var så pass försvagad att han kunde låta sig fångas av en så här 2-bit okult mästare på jorden liksom. Vad tyckte du om tecknarstilen? För jag menar, för Overture tecknas väl av J.H. Williams III, kanske en av världens bästa seriekonstnärer. Ja, nu levande. Och han tecknar ju svinsnyggt, medan den här är lite den är grungy. Exakt, den är grungy, precis. Ja, jag kände väl att den känns, jag ska inte säga slarvig, men den är inte, för mig är det inte tilltalande. Den är inte så slickad direkt. Nej, precis. Men jag tycker att den påminner väldigt mycket om Will, de här vad heter de då? Jag köpte ju en specialare med tre med tecknare, Will Elder och Davis och vem den sista var. Strunt samma. Hollywood. Precis, Hollywood, ja. Och de är ju samma stil men svartvitt. Så när det blir färglagt... Alltså Jack Davis du tänker Jack på. Davis menar jag förstås. Ja. Precis. Så jag stör mig på färgerna. Jag tror att den skulle kännas renare om den hade varit svartvit. Liksom. Ja, det... Och mer, ja, det finns säkert en sån utgåva vid det här laget, va? Eller hur? De har någon sån gallery edition eller något sånt av Sandman. Ja. Men jag blev förvånad... Den har ju varit konstant i tryck, 50-11 utgåvor. Ja. Men den är ju väldigt högtravande i vad den berättar om. Alltså, så här, och sen så är det kontrasteras det av att den rätts...
cartoon i stil. Exakt. Och jag vet inte riktigt om det, jag kom in fel i det, för jag hade ju förväntat mig, eftersom att jag tänker att det här är liksom, ja, återigen, det lägger i fatet ryktet liksom. Ja, det, så här, det här är Sandman, det är det största och bästa man kan läsa någonsin genom alla tider. Och så blir jag lite så här, ja, fast det är ju tecknat av någon som jag inte skulle köpa serier av idag liksom. Nej. Alltså, förstår ni vad jag menar? Ja, och då blir man lite så här, ja, okej. Jag fastnar ju inte. Jag är mycket mer en tecknare, om jag alltså, tecknare före författare. I, det är det jag går igång på i första hand. Så att jag kanske skulle vilja läsa den här historien som är i en bokform istället. Förstår ni vad jag menar? Att, att liksom tecknardelen kanske inte ger mig så mycket. Men nu är den ju den. Och ja, det är väl kanske så att man ska läsa igenom allting bara för att ha gjort det. Och sen kan man ha en åsikt om det istället för att sitta här och snacka om de första delarna. Blir, men, jag skulle säga att det blir bättre längre fram. Ja. Jo, för att det, om du vill testa bara, se om du tror att du kan gilla Sandman, så skulle jag ju rekommendera att du tar någon av novellsamlingarna liksom, som Dream Country eller vad heter det? Fables and Reflections. Mm. Det är väl delt i albumform, så blir väl album 3 respektive album 6 har jag för mig. För det är ju novellsamlingar, och då är just Fables and Reflections, så har ju den här A Midsummer Night's Dream som gör Charles Vess, och den är ju, det var den första serien tror jag som vann en Hugo, va? Ja, jag får med det. Jag vet att det var stora protester från övriga juryn så där, men eller om det var en Hugo eller World Fantasy. Jag kommer inte heller vilket pris det, men jag vet att den har vunnit pris och den är välförtjänt. Ja, oerhört bra. Så jag menar, ta och ge det på någon av dem istället för kanske ett av, för jag menar, de övriga albumen berättar ju den här löpande historien som börjar i Preludes and Nocturnes och så vidare. Det är väl mitt råd till dig, om du vill liksom ge serien en chans till, så är det nog där man ska börja istället för och plöja allting, för det är ju det är ändå sizable chunk of time, så att säga. ta Sandman. Jag har ju läst igenom Sandman också väldigt många gånger under 90-talet. Då får jag väl säga att det är väl de delarna är just de här mer han har ju ett lite högtravande manér, hur man än ser på det eller vänder och vrider på det. Neil Gaiman, som han tycker om, det är ett sånt här ett högstämt tonläge som jag själv har rört mig väldigt mycket ifrån, alltså smakmässigt sen 90-talet. Så det är väl det som gör att jag också har lite så här svårt att återvända till Sandman, men som sagt, jag ska ge en chans med den här Overture, då får vi se vad jag tycker där. Men där tror jag att mycket vinns på just att det är J.H. Williams III som går i en sån här full du behöver läsa, det var bläddra så här, njuta. Det är det jag menar. Hade det varit den stilen, då kanske man hade tagit, då kanske jag tagit till det, men nu känns det som att tecknarstilen är det är vägen för det, det är berättelsen jag vill läsa. För en av mina favoritböcker inom alla tider, det är ju Good Omens av Gaiman och Pratchett liksom. Så att som författare har jag inget problem med honom så. Jag tror att jag kan ta de här koncepten och liksom så. Ja. Har ni läst mycket Gaiman överlag annars? Gaiman en överskattad författare, undrar jag? För han är ju väldigt ihjälkramad, han har en enorm fanbase. Jag känner väl lite så. Ja. Även om man ju inte ska förneka vad han har åstadkommit. Och han har ju skrivit en hel del romaner också. Det är ju den som han har gjort mest de senaste tio åren. Sådär. Det är lite det jag tänker på. Och jag menar, av dem så kan jag ju rekommendera American Gods. Den tycker jag... Jag har varit sugen på själv. Ja, men den tror jag att du skulle gilla. Den tyckte jag var riktigt bra när jag läste den. Men sen som sagt, han har ju det härligt där högstämda stråket som går igenom en del av hans berättelser, och det är som sagt ganska svårt att ta till mig, för jag blir förstörd av en hårdkokt stil som jag hängivit mot liksom Mishima och Cormac McCarthy och allt sånt där, James Ellroy och liksom Brubaker och liknande liksom. Så det är ganska svårt att ta till mig den grejen, men jag menar just som mytologiuttolkare så är han ju stark, men jag kan ju tänka mig att hans Norse mythology bok kan vara riktigt bra till exempel. Det tror jag absolut. Det är de delarna jag gillar. Det här är inte helt värdelöst. Det ska jag inte, jag vill liksom inte ge intrycket av att jag inte tyckte om det alls, men de delarna som jag verkligen gillar, det är ju när han väver in både
liksom historisk mytologi men även seriemytologi och ja. Sådär. Det är ju kul att träffa på Konstantin i en serie och det är kul att liksom... Alltså jag måste säga, det blev jätte, det är nästan punkterat för mig när det dyker upp andra seriekaraktärer, för jag har tänkt att den här, nej, den är ju fristående, jag vet att den är en del av universet egentligen, men att... Ja, jag gillade det. Ja. Det var ungefär som att säga, ja men titta, här har jag någonting som jag på något sätt har koll på. Dock, i den här svenska översättningen så går de ska äta Oreos, när vi vet att det är ju mums-mums som Martian Manhunter gillar att äta. På det i Sverige? Ja, i Sverige. Ja. Det tycker jag är översättningsmiss. Ja. Däremot översättningstonträff. Ättrigan rimmar sumpfisare med vägvisare. Det är lysande alltså. Ja, det är väldigt bra. Jo, men, precis. Ättrigan är med och pratar blankvers. Mm. Ja, och Sandman Kostia. Ja, du rimmar nu. Ja, okay, just det. Så jag bara, jo, det har blivit så i... helvetet. Ja. Att det går modenycker där också. Mm. Men det är en annan grej som är intressant om man upptäcker att man gillar Gaiman när man läser Sandman och ska gräva sig bakåt, då finns det ju en annan så här lätt apokryf serie med alltså ska vi se det alltså Green Lantern, Hal Jordan och Superman som det kom en one shot där på 90-talet där man ju får mer Ättrigan och sånt där. Att det är väldigt mycket helvetet så som Gaiman lånade från Alan Moore förstås då, Swamp Thing. Men det är som är den här de här två serierna som Kevin Smith skrev om Batman, där är det ju också mycket Ättrigan, Whitening Guy och Cacophony. Och där kan jag säga, när jag läste här så kan jag säga aha, Kevin Smith, där tog han det ifrån. Alltså det är så här, så på ett sätt, det är ju lite kul att man på något sätt kan se var andra serieskapare har inspirerats liksom, de få gångerna jag ser det själv liksom, så. Men sen är det ju också så att jag läste ju väldigt mycket, jag läste ju Preacher alltså, den kom ut delvis parallellt liksom, på något sätt och det var den anti-intellektuella Vertigo-hitten. Precis, och det är väl kanske det som är, den är så otroligt vältecknade av Dylan och på något sätt enkel i sitt upplägg, även om han har långa utflikningar och Bill Hicks och hit och dit och liksom sådana saker, så finns det ändå den är så mycket lättare att ta till sig liksom, tycker jag. Men den är precis, men den är en annan ton, eller? Men det är ju ändå, det är ändå den här typen av liksom alternativt serieberättande på något sätt liksom. Men den är ju som sagt anti-intellektuell vid sidan av Sandman liksom. För att alltså den är ju spränglärd i americana på något sätt. Exakt. Eller även om Joe R. Lansdale har haft vissa invändningar mot Garth Ennis tolkningar av södern och sånt där, som han kommer ju själv från Texas. Medans Gaimans mål är ju att liksom placera serierna i en höglitterär miljö. Och då så att det är väl väldigt mycket en så här smakskillnad om man tycker att det är kul eller inte liksom. Och det är väl väldigt många som du sa innan, att som är ovana vid att se det. Och då blir man antingen så här imponerad av att någon gjort det, eller så tycker man att så här, nej, det här går inte att läsa på egen hand. Jag kan inte äta banan och jordnötssmör tillsammans. Nej, men precis. Och jag menar, visst, Preacher är ju en rak berättelse ju, för den vill ju vara en western rakt upp och ner egentligen. Road movie liksom, så. Road movie western. Road serie. men förlåt, jag nämnde ju Extraordinary Gentlemen. Hur förhåller den sig tidsmässigt till? Den kom långt senare. Eller hur? Den var ju en del av Wildstorm, så det är ju så 2001. Ja, precis. Jag tänkte, var det sent 90 eller tidigt 00? Men det är där någonstans. Ja. Tidigt 00 måste det vara. Den är ju nästan tvärtom, att den tar den litterära världen och trycker in den i ett serie... i ett seriemedie på något sätt. Lite grann. Den är ju likartad så tillvida att det är hela världslitteraturen är en del av League of Extraordinary Gentlemen, och det är ju det som Gaiman jobbar med,
längre fram i Sandman. Mm. Vilket, som det sagt, kanske låter som att jag läste fel del helt enkelt. Jag får fortsätta att gräva vidare. Men det här är intressant. Att det här, som sagt, det här är en kanonserie. Ja. Den är jättehåsad. Alla känner till den i stort sett. Men att den här första inledningen kanske är lite svajig. Den är svajig, ja. Den är inte 100%. För den... att, som du säger, gamen vet inte riktigt vad han håller på med än. Han håller på att försöka hitta sin footing. Liksom. Ja, sen ska det läggas till att läsa serier i det där formatet. Och nu pekar jag på Brockbelts krävande. Ja, det är den absoluta Sandman. För det är den jag läste på bibliotek. Och det var, det var ju, alltså, det kanske hade varit lättare om jag hade hittat dem i enstaka volymer. Absolut. Alltså lättare att bara fysiskt läsa dem. Fysiskt lättare, ja. Helt klart. Men det är ju också intressant. Jag var inne på det när jag pratade om Hellboy's World av Scott Bucatman här för ett tag sedan. Att han hade liksom inte fastnat för Hellboy som serie när han hade bara läst lite så här spridda skurar under 90-talet när den kom ut. Sen så när de började ge ut Library Editions. Mm. Det var då som han... Det var liksom nyckeln för honom. Och det är igen då intressant att han kunde liksom inte ta serien riktigt på allvar när den kom i lösnummer. Nej. Men när den kom i... nu är det en riktig bok, nu är den kanoniserad. Då liksom hittade han tillbaka till den och kunde liksom avnjuta den. För det är ju som sagt, bilderna kom ju fram bättre. Jag tror faktiskt de gör det. I en inbunden bok så är det ju definitivt. Och just i Hellboys fall så är det ju en klar fördel med hans... Sam Keiths bilder kanske inte var jättesmickrad av att förstoras med samma färgläggning och sådär. Färgläggningen kan vara problematiskt, men själva tydliga bilderna blev lite bättre ändå. Ja, men som sagt, med reservation för tuschning, som sagt, jag är inte någon fullpoängare, men jag blev ändå... Jag trodde faktiskt skulle tycka sämre om teckningarna än jag faktiskt slutade göra. Okej. Okay. I slutändan. Ja. Men svarar vi på det där, vad tycker du då, Fredrik? Du ställde ju frågan om Gaiman är en överskattad författare. Jag måste läsa lite mer. Ja, kanske, jag vet inte. Men alltså, han har ju fått, men det är väl för att Sandman slog igenom i ett liksom, det här var ju precis kölvattnet av Mangos hade kommit i samlad form ett par år tidigare, och Dark Knight Returns och Watchmen gjorde att serier också kom in i finrummet på ett annat sätt. Och sen så var liksom British Invasion den liksom fjärde steget därefter där, liksom med Grant Morrisons Batman Arkham Asylum och Serious House och Serious Earth, som också blev en, så här det är en konstserie liksom, som slog igenom på extremt bred front. Mm. Och sen så har vi ju liksom Sandman som ju gick i bräschen för liksom Vertigo-vågen där man ju kort och gott god serier med höglitterära ambitioner i ganska många fall, även om en hel del av dem blev egentligen bara lite hårdare superhjälteserier med lite knark och ångest. Men just att det är väl det som gjorde att Sandman tog ut en ny riktning. Och jag menar, sen när han får upp farten, så får man ju säga att det är väldigt alltså det är starka kvinnoporträtt är ju längre fram i serien som är en talar till dess fördel, till exempel. Det är en hel del liksom figurer som man inte sett så mycket av i seriesammanhang då. Mm. Som får komma till tals liksom i tycker jag, ganska bra porträtterade och sådär. Så att det är ju många sådana saker som han gjorde också utöver de här litterära ambitionerna liksom, att han ritar ju delvis om kartan liksom för serielandskapet. Intressant. Det går ju inte att ifrågasätta hans roll liksom, som... Nej, precis, det var det jag tänkte, det är en viktig serie kan man säga för att den på många sätt och har influerat många. Men viktig efter. Behöver inte nödvändigtvis betyda att den är bra. Nej, precis, eller, vad jag tänkte. Eller så pass bra som den är hyllad för. Men så att säga, jag gillade ändå alltså mycket av själva storyn, även om den är ganska enkel. Jag tycker många kollegor, jag tyckte varje, om man ska byta upp det som lösnummersnivå, liksom att det fanns någonting i varje, förutom möjligtvis det andra Dr. Destiny-numret när han bara ska fångas
Det första, ja, den här Dr. Destiny, när ni håller på med, vad kallar ni, flugorna eller någonting. Mm. Alltså i på den här dinern. Och håller på att bara jävlas med dem som råkar vara där. Ja, just det. Det är ju riktigt grisigt och jobbigt nummer. Men sen numret efter så ska Sandman bara fånga honom på något sätt och återföra honom till Arkham liksom. Och det var inte riktigt lika... Nej. Det känns lite svagt i jämförelse. Jo. Jo, precis. Det är nog en känsla, min känsla med sig högpunkten och det numret han håller på att jävlas bara med de här. Ja, det är mardrömslikt. Exakt, det är som en, det i sig skulle kunna vara en, ja, men skräcknovell liksom. Ja. Jo, men det är det som är fascinerande just med att Sandman är hur också hur den dess rykte är ju liksom större än vissa av delarna. För det är verkligen så, den, som jag sa tidigare, så den gjordes under de vanliga serieskapa förhållandena med så här tajta deadlines, man byter tecknare, lite hux flux liksom, och sådär. Och ändå så lyckas han nå så höga nivåer. För jag menar, om den hade gjorts idag så tror jag att han hade fått helt andra förutsättningar. För med det såg vi ju till exempel hur och om man jämför med när Overture kom ut liksom. Den är klar när den är klar. Ja, exakt. Ett nummer kommer här. Ja. Nästa kommer om 3 månader. Ja, det är skillnad på att vara superstjärna och vara... Ja. Verkligen. Jo, men precis. Men så är det ju ganska mycket för... Även för reguljära serier. Att man lägger upp saker och ting på ett helt annat sätt. Jo, det är sant. Nu har man en publiceringsplan som går ut på att så här... Ja, men... Vad fan, ni får ett halvår mellan... varje ark eller något sånt. Mm. När man har lyckats sälja in ett så här ambitiöst projekt som är Sandman. Mm. Mm. Och med det i åtanke så är ju alltså det som de åstadkom ännu mer intressant just seriehistoriskt. För att den är ju skapad med den gamla så här grindstone tekniken eller arbetsmetodiken. Mm. Men lyckades ändå liksom åstadkomma någonting som... Ja, det är imponerande. Som bröt ut. Men sen så, som sagt, så kan man ju ha åsikter om och om tonlägen och såna här grejer som man kan känna sig ganska främmande för om man inte gillar det liksom. Ändå, jag skulle säga att den är läsvärd. Man bör ge serien en chans i alla fall. Men då som sagt tycker jag som helt novis så är det bättre att börja med Dream Country och Fables and Reflections. För att se om det här är något för mig. Precis, liksom. Okay. Än den första. För jag tycker att den ger en annan bild av serien än vad den är sen. Mm. Liksom, eller det som gör serien bra kommer inte riktigt fram i Preludes and Nocturnes, tycker jag. Nej, men det låter väl som en bra summering av det hela, helt enkelt. Jag vill var inte ett dugg sugen på att läsa vidare innan det här avsnittet. Nu är jag mycket mer sugen på att läsa vidare. Så att, vi hoppas att det gäller även för er där hemma som läste, som jag, Preludes and Nocturnes för första gången. Och det är väl egentligen det för den här veckan. Nästa vecka så blir det bara jag och Freddy som sitter i studion. Och vi ska prata Vision bland annat. Och kanske lite annat kul. Vi får se vad det blir för något. Låter ju bra. Jag beklagar att jag inte kan vara med. Men så blir det ibland. Men vadå, även den bästa behöver göra annat i vissa tillfällen. Men tills dess så ska ni förstås läsa mer serier.